Hej igen, halvplan skulle jag gå igenom. Men om du har kollat min inledning om linjär optimering så jag gick igenom lite om min räknare som jag säljer inte Casio, men jag måste berätta det Casio. 7400 eller vad har jag? 9750, FX 9750. Det är därför den som jag använder. Okej, vi ska definiera nu formell definition av halvplan. Men innan dess, jag tycker att det är bra att vi bekantar oss igen om den här som jag har haft innan, som jag har gått igenom innan. Så, och jag skulle ta fram min skärm där, som ni ser här. Det här som jag har använt innan, jag ska bara ta bort select där. Och så jag ska bara ta bort select där. Okej, här, när man pratar bara om större än, så pratar man inte i är lika med x. Så den här miniräknare visar på det här sättet. Jag ska select den och sen draw. Den här miniräknaren visar på det här sättet att det inte är rakt. Eller heldragen linje, om man säger så. Okej. Och om jag har en punkt här någonstans, jag hoppas att ni ser min skärm. Eller kursor. Jag har en punkt i de här svarta och vita där. Och då ingår även det i lösningen. Så alla punkter ovanpå linjen ingår i lösningen. Okej. Däremot om jag har exit där nu då. Där. Jag måste ta bort den där. Select. Och sen tar jag större eller lika med. Select, centro. Den här linjen nu är y är lika med x. Och det är heldragen, det betyder att det ingår, alla lösningar finns i linjen, eller på linjen, och även de områden ovanpå linjen. Så när vi pratar om större än, då pratar vi att alla punkter ovanpå linjen, men linjen i sig är inte ingår i lösningen. Men pratar man lika med eller större, då pratar man även linjen. Och det är samma sak med mindre än och mindre än eller lika med. Det är samma princip där, men det är bara den att lösningarna finns under istället linjen. Så skulle vi kunna visa det också. Select där. Så har jag den här kanske. Select. Så. Så om det är mindre pratar vi om, så pratar vi om ännu. Självaste linjen och alla punkter under linjen. Okej, jag hoppas att ni förstod det. Okej. Och om jag skulle kunna ta bort den nu. Okej, här är den. Halvplan. I figuren har vi ritat linjen y är lika med x plus 2. Linjen delar planet i två områden som vi kallar halvplan. Okej. Om vi vill ha större eller lika med, som vi ser här nu. Större eller lika med. Nej, större än x plus 2. Så alla i den här området bara vi pratar om. Vi pratar inte om själva linjen. Slutet område om en punkt ligger på eller över linjen. Y är lika med x plus 2. Beskrivs detta med olikheten y är lika med eller a. Större eller lika med x plus 2. Så om det här den, då är det slutet område. Har ni inte den, har ni bara den eller den här. Så det är öppet område. Så det här just nu är öppet område. Den gröna. Jag har märkt att representationen med min miniräknare och boken är två olika. Till exempel i er bok så har de nämnt den här delen. Den här. Som y är mindre eller mindre än x plus 2. Det betyder den här är y är större än x plus 2. Okej. Det är jätteviktigt att ni ser de två
olika. Därför att på ett exempel jag hade förbjudit på ett litet tag. Varför jag kunde inte se. Till exempel beskriv det vita, röda, vita och röda området med en olikhet. Så pratar man om den här området. Inte den blåa. Okej? Så det betyder att det är, om det är höger, det betyder det är större än. Vänster, det betyder mindre än. Så det här måste vara x är större än eller lika med negativ 2. Pratar man om den blåa, så pratar man om x är mindre än lika med negativ 2. Okej? Okay? Och i den här då pratar vi om den vita, den här. Så har vi y är mindre än 2x plus 1. Och där uppe, den blåa, så y är större än 2x plus 1. Mm? Och här nu då, ett annat exempel. Markera i ett koordinatsystem det området som kan skrivas y är mindre än 2. Så har vi mindre än 2 här. Så, ser ut så. Jag skulle markera, det betyder att den som jag ska markera, det ingår i. Det är jättekonstigt sätt att säga, att göra. Om jag kan markera den som jag menar, de menade här med gul, så de menade den här. Okej? Okay? Mm? Det är inte ovan på, som de har visat. Lite förvirrande i er bok. Jag kan garantera att det är förvirrande. Varför kan de inte markera den som man menas? De har lämnat till vit istället, den som man menas. Okej? Okay? Och den här är negativ 2x. Är y minus 2x minus 1. Då kan vi göra så här. Är mindre än 0 så har vi därmed 2x där. Är därmed 1. Är mindre eller lika med 0. Och sen adderar vi också med 2x och 1. Den är 0. Så har vi y är mindre eller lika med 2x plus 1. Så vi kan, jag kan visa med min miniräknare då. Den här. Och jag har skrivit det då. I är mindre eller lika med 2x plus 1, den som jag har markerat där. Men jag ska dra där. Min miniräknare sätt och berätta vad jag pratar om är den som är svarta. Okej? Okay? I er bok är det den vita. Lite konstigt. Så har ni en miniräknare? Miniräknare pratar den som är berättar till er vad som ingår i lösningen. Inte den vita. Den här svarta istället. Och jag hoppas att ni förstår det verkligen. Mm. Så jag ska gå igenom alla uppgifterna i boken. Och vi ska få se om vi klarar det. Okej. Okay. Ha det bra.